Jag tycker det har varit en jättespännande dag. Tack till alla ni som har stått på scenen och lagt så mycket jobb i detta. Och alla som har plockat fram och fixat och grejat. Det gör sig inte självt. Och det är så roligt att det är så mycket folk. Det här är ju resultatet av ett medlemsinitiativ, ska jag säga. Och det är andra året som vi kör en sån här dag. Och det är just för att få tid att prata och tänka. Och det kanske är så, även om vi har haft många föredrag, så har det ju, är det ju faktiskt lika mycket tid som det här på scenen är det ju för diskussioner. Och det är, tycker vi är väldigt viktigt att det någon gång finns tid för det. Att fundera, diskutera, mötas och prata där det inte alltid liksom är programlagt och det ska fattas beslut. Reflektionen ifrån dagen så håller jag ju med, om vi börjar bakifrån. En skicklig advokat och en snabb och tydlig genomgång. Det problemet som vi ser nu, det är ju till väldigt stor del frågan om nyckelbiotoper. Som ges en rättslig verkan men som befinner sig i ett rättsligt skymningsland. För där finns inte definitionerna, där finns inte den transparens som behövs, där finns inte överklagande möjlighet och där finns inte ersättningsrätt. Och det som vi jobbar för nu, det är ju att det här det systemet som är beskrivet med det skydd som vi har, där de här rättsgarantierna finns, att nyckelbiotoperna också ska behandlas på det viset, annars så ska de inte ges någon rättsverkan. Och det blir ju väldigt bekymmersamt. I södra är det bekymmersamt, men går vi till våra vänföreningar norrut, så när man säger att all fjällnära skog är nyckelbiotop, så är det ju hela kommuner och hela landskap som inte kan användas. Och det där är ju ett enormt bekymmer naturligtvis. Och för enskilda markägare så är det ju personliga katastrofer. Och definitionen, de som utser de här nyckelbiotoperna, är ju då inte, det är inte ett myndighetsbeslut. Fast det ges en rättsverkan i myndigheten. Och det där är någonting som vi jobbar väldigt mycket med. Och det måste vi lösa om människor ska våga satsa på skogen. Och jag brukar säga att skogen har ett fantastiskt erbjudande. Dels så ger det jobb och tillväxt i hela landet. Dels så ger det en klimatnytta. Det har vi ju varit inne på. Det räcker inte att klara klimateffekten med förbud och regler och standards och ny teknik. Det måste bokstavligen plockas ner ton ur luften. Och det är skogen allra bäst på. Allra bäst. Och när det väl är kolet är inkapslat i ett träd, så ska man ju då avverka det i rätt tid. Och det kommer den tredje nyttan. Göra produkter som ersätter fossila produkter. Då har vi skogens trippelnytta i ett nötskal. Och ersätter också sånt som ger mikroplastutsläpp. Och det här behöver vi prata om. Vi behöver kunna säga till människor runt omkring att nästan alla Södras medlemmar är dubbelt miljöcertifierade. Det innebär att man lever upp till 250 krav för att sköta sin skog. Förra året så gjorde vi 96 000 kontrakt med våra medlemmar. Och vi hade väl en 6 eller 7 klagomål när revisionen gjordes på 96 000 drygt kontrakt. Så våra medlemmar sköter sina skogar. Misstag sker alltid, men det måste vi kunna ta hand om. Så kan man väl säga att det som vi gör nu är att vi försöker med innovation, och det har ni också sett lite av idag, så försöker vi hitta mer produkter ur samma mängd råvara. För det finns ju alltid den här diskussionen, räcker skogen? Och idag så tar vi ju inte bara ut plank och pappersmassa som blir massa olika saker, utan vi gör ju också energi. Södra gör 20 terawatt, använder det kärnreaktor i storlek, använder 13 och säljer resten som fjärrvärme och grön el. Talloljan har ni ju talat om, fantastisk. Vi plockar ut metanolen, vi ska göra korslimmade byggnadsblock så man kan bygga hus snabbt och med den här fantastiska råvaran. Vi gör textilmassan. Vi gör så mycket textilmassa att vi skulle kunna klara hela Sveriges årsbehov. Så det är mycket. Och alltihopa detta gör vi på ett hållbart sätt. Vi sköter våra skogar fint
Våra bruk är klimatneutrala i drift. Och nu har vi som hållbarhetsmål att vi också ska klara våra transporter med vårt eget bränsle. Hållbart producerat och med en fantastisk livscykelanalys. Och det ska vi klara till 2030. Så vi har stentuffa hållbarhetsmål i södra som bygger på hur ni sköter skogen. Och vi sköter skogen. Och det är det som gör att det är så roligt att jobba med södra. Vi ska jobba med, enligt stadgan, och förbättra möjligheterna hemma på skogsgården och skogsgårdens ekonomi. Och vi ska också ta ett ansvar för näringspolitiken. Och det har ni sett här idag. Så fantastiskt. Med framtidstro och stolthet går vi härifrån. Hem till våra gårdar och fortsätter att sköta dem på det här viset. Och så ska vi göra likadant med våra sågverk och vår industri. Och våra medarbetare som tror lika mycket på det här som vi skogsägare gör. Det är härligt och framtiden finns i skogen. Fantastiskt, tack Lena. Får jag ställa några uppföljande frågor bara? Absolut. Finns det några frågor kvar? Det finns frågor kvar. Det finns en i appen bland annat som ställde allt detta bra som görs. Allt det du räknar upp. Den dubbla miljöcertifieringen, den trippla klimatnyttan. Jag vet inte vad som är kvadruppelt, men det är säkert någonting. Allt det bra som görs. Hur kan ni bli bättre på att kommunicera detta? Går det att utnyttja politiken för att göra det? Går det att bli bättre på att kommunicera det? Jo, men alltså, jag tycker hela branschen behöver ta ett steg framåt och tala om vad vi gör. Ärligt talat. Hela vägen ifrån skogsägarna hemma på gården som kan berätta för grannar och för barn. Lars Idemark som är vd kom tillbaka efter en semester när han hade haft barnen hade haft, eller ungdomarna hade haft vänner hemma och en av de inbjudna gästerna hade frågat honom, hörru Lars, hur många träd mördar du om året? Och då är det ju läge att berätta vad vi gör och hur det ser ut med livscykeln och hur vi får det här att rulla på. Sen har vi ju förstärkt då vi syns bättre och mer i media nu. Vi har tydligare och stramare och mera på när det gäller politiska kontakter. Och som sagt, vi har ju haft allt ifrån lokala företrädare hemma på våra gårdar och titta på vår industri till regionala, till landshövdingar, till ordförande i de olika miljöorganisationerna har varit i Växjö. Jordbrukskommissionären åkte extra till Värö. Och då var vi ute i skogen och sen så var vi på bruket. Så vi gör detta och vi gör det mycket mer systematiskt nu och genomarbetat och det är viktigt. Vi ska bli ändå bättre på det. Men ni är ju superviktiga att ni tar den här diskussionen. Just det. Så medlemmarna förstärkning och megafon är avgörande för att sprida den kunskapen. Då. Ja. Vad hoppas du då att publiken här tar med sig när de tutar hemåt idag i vårvädret? Glädje och stolthet. Först och främst tycker jag. Lite ny kunskap hoppas jag. Och några väldigt bra bilder att plocka fram. Mycket bra. En bra sammanfattning. Hur var det nu? Den stående halverade chokladgrisen eller vad hade ni? Just det. Ja, och lite böcker om minnesteknik. Hoppas jag också att några av er har fått med er hem. Precis. En motion om träbyggnation kanske i kommunen. Kanske det. Eller en medborgarfråga till kommunfullmäktige. Då finns mycket. En liten extra fråga faktiskt just om träbyggnation. Hur kan politiker bestämma att det ska byggas 50% i trä? Hur går det till när man bestämmer sånt? Det är väl ändå upp till... då man kan tekniken. Ja, den. I detta. Det var den jag var ute efter. Nej, men det är, kommunerna knicken. Lever ju väldigt mycket i sin planering efter PBL, plan- och bygglagen. Ni vet, ibland kommer det ut planer och man får gå på möten och sådär. Så bestämmer man att här ska det vara den sorten och här ska det vara industri och här ska det vara boende. Här ska vi ha skolan och här ska vägarna dras och så. Och kommunerna har en enorm möjlighet när det gäller att bestämma i sin egen planläggning. Och det som Växjö har gjort är att de i sin plan har sagt att de här områdena avsätter vi för träbyggnation. Målet är att 50% av det som byggs 2020 ska vara i trä. Och det syns ju i stan och de kommer att nå det målet med råge. Lite trix får man känna till, men det var ett ganska rakt svar. Plan och bygglagen, jobbar med den helt enkelt. Precis. Ja. Och sen så säljer vi förstås från södra väldigt gärna råvaran. Eller hur?
sänkt priserna helt enkelt. Nej. Men då kan man säga det var en liten teaser för att ni skulle bli sugna att ställa ännu fler frågor helt enkelt ute i mingelytorna. För nu är sessionen precis. Här inne. Och nu är det slut. Ju alltså då att det finns möjlighet att prata igenom ifall ni har fått någon sån här riktig rysarfråga eller diskussion en stund till innan vi avrundar här ute. Precis. Och det finns kanske, finns det kaffe? Jag tror det finns kaffe, ja. Ja, det finns kaffe. Finns kaffe. Ja, jajamensan. Kaffe finns och det finns folk som är beredda att ta diskussionerna och delta i dem. Så från scenen säger vi tack så mycket för att ni har varit här idag och en fortsatt trevlig lördag och fortsatt trevligt skogsår. Ja. Tack.